minuter efter nyheterna. Klockan är 9 och det här är Aktuellt ikväll. Ja, ännu en julhelg med skärpta restriktioner. Det är ju skittråkigt för mig. Jag känner ju... Man fick ju precis börja gå ut och festa och det är kul nu på senaste. Så stängs det igen. Hör socialminister Lena Hallengren direkt i Aktuellt. Allt fler människor ligger döda i sina hem i flera månader, visar SVTs kartläggning. Östen Salén jobbar med att ta hand om de avlidna. Det är klart man blir berörd. Det går ju aldrig komma ifrån. Det är ju hemskt egentligen. Sjöström har antagit före Kronovidro. På väg här mot mål och ett VM-guld. Ja, svenskt medaljrekord vid kortbane-VM efter att Sara Sjöström tagit sitt första individuella guld efter armbågsskadan. Hej och välkomna till Aktuellt. Ja, idag så var det dags igen. Sverige inför på nytt omfattande restriktioner för att bromsa smittspridningen. Och redan i övermorgon då krävs det sittande servering på restauranger och barer. Kupper och läger ställs in. Och den stora nyårsfesten bör avbokas enligt regeringen. Och beskeden väcker många reaktioner. Jag känner ju... Man fick ju precis börja... Gå ut och festa och det är kul nu på senaste. Så stängs det igen. Men om det är för det är bättre för stora hela så då har vi inte jag något att säga liksom om... Ja, det behövs ju såklart restriktioner om det är en spridning som är adekvat för det. Men man måste också prioritera individens frihet på något sätt. Ja, man känner ju att man har tappat en 2 år där lite. Så. Jag tror en del kanske har tröttnat, men ja, jag tror att vi bara behöver kämpa... Ett litet tag till förhoppningsvis så blir det bra. Ja, det är klart man är trött på det. Man vill ju träffa folk. Så är det ju. Ja. Det är kanske väldigt hårda nu restriktioner inför julen. Vilket kommer göra att man inte kanske kan fira med så många. Just det, att beskedet om nya restriktioner kommer så nära in på jul och nyår gör att många reagerar starkt. Restaurang- och krogbranschen till exempel tycker att dagens besked kommer med för kort varsel. Lisa Lori och Niklas Hellström driver en nattklubb i Sala. Men någon dans blir det inte under jul och nyår. I nuläget kan vi ju inte ställa om med så kort varsel. Vi kommer förlora vår största inkomstdag på hela året. Vi har massa personal bokad, 30 personal bokad, ordningsvakter, allting. Sålda biljetter. Det blir liksom ett tapp både liksom i vad vi kan leverera och gäster som inte kan dyka upp. Vi börjar bli extremt möra i den här branschen. Man har tagit många såna här smällar med kort varsel och det vi framförallt har bett om tidigare är ju att inte ha så ofantligt kort varsel. Och nu gör man det här precis innan jul. Det är inte en jättekul situation. Vi ska ta och titta lite mer detalj på vilka restriktioner som införs. Och från och med den 23 december så rekommenderas hemarbete för alla som kan. Och som ni hörde, bara sittande gäster tillåts på restauranger och barer. Och det ska vara 1 meter mellan sällskapen. Det blir också begränsningar för trängsel i affärer, i köpcentrum och mässor. Och dessutom så ställs kupper och läger inomhus in. Vid allmänna sammankomster för mellan 20 och 500 personer, som till exempel konserter, ja då tillåts bara sittande publik. Och arrangören kan välja mellan vaccinbevis eller avstånd. Men vid evenemang med fler än 500 deltagare, ja då krävs däremot både vaccinbevis och 1 meters avstånd mellan olika sällskap. Dagen efter, den 24 december, från och med då så krävs det platsbokning på vissa tåg- och bussresor. Och max 50 personer tillåts vid uthyrning av lokaler för privata sammankomster, som till exempel fester eller bröllop. Och allt det här påverkar förstås jul- och nyårsplaner. Jon?
Ja, så är det förstås. Många är besvikna, andra är lättade. Välkommen hit, Lena Hallengren, socialminister. Tack så mycket. Ja, när det gäller då krögare till exempel, eller de som har nattklubbar, där finns det ju en besvikelse. Man hade önskat att det här varit längre framförhållning till exempel. Vilket är skälet till att det blev ett så kort besked från det att ni kom idag till att det ska införas? Jag förstår verkligen att de känner sig besvikna. Jag förstår att de som hade hoppats åka på ett läger eller en kupp känner sig besvikna. Och att de som hade hoppats att julen skulle bli precis som vanligt också är besvikna. Det känns väldigt tråkigt. Men skälet är ju helt enkelt att vi har kunnat få ta del av nya scenarier från Folkhälsomyndigheten. Och att den här nya omikronvarianten är så pass mycket mer smittsam och det går väldigt snabbt. Och vi måste se till att vi vidtar de åtgärder som krävs för att vi ska få en situation som är hanterlig. Det ser ut som det ska pika någon gång i mitten på januari. Det är ju förstås ingen prognos, men vi hoppas att det kommer bli så. Men när det gäller omikron så vet man ju då redan sedan innan att det är en väldigt smittsam variant. Och jag tänkte vi skulle ta och titta på hur smittspridningen har sett ut här i december. Om man kollar på kurvan så har den ju då i princip stuckit rakt upp. Till de krögare som tycker att det är orimligt att man då bara får två dagar på sig att ställa om. Alltså, vilket är svaret till dem? Hade ni inte kunnat skjuta det beskedet tillbaka i tiden till förra veckan till exempel? Jag tänkte att ni skulle visa en bild också som just pekar ut hur låg smittspridning Sverige har haft jämfört med omvärlden och hur pass låg belastning vi har haft på vården. Och att det har gått väldigt fort den senaste veckan och veckorna. Men vi håller oss till den där bilden då, bara ja. Som vi pratar om just nu när den är smittspridningen i december. Vilket är skälet till att ni inte har kunnat ha längre framförhållning? Därför att vi inte har sett den ökningen i flera veckors tid, utan det går nu ganska snabbt och vi ser heller inte att det verkar vika av. Och då behöver vi vidta åtgärder. Vi var ju ute för lite drygt en vecka sedan 10 dagar och beskrev just de olika stegen vi kan komma att behöva ta för att skapa en mental förberedelse. Men det går fort, jag håller med om det. Och det är också så det ser ut i många andra länder. Vi kan titta på våra närmsta grannländer där man gör mer eller mindre nedstängningar som också går väldigt snabbt. Så att jag beklagar verkligen att det är så. När det gäller det här då, så är det att man pratar om en prognos. Kanske att det pikar i januari. Hur länge tror du att de här restriktionerna som ni kommer med idag kommer att behöva finnas på plats? Jag sa att det inte är en prognos utan att det är scenarier, så att det är ju ingen som riktigt kan veta. Men det finns scenarier som pekar på att någonstans i mitten på januari så kan det pika. Låt oss hoppas att det är så. Vad vi säger är att det här med att arbeta hemma gäller till när det gäller statliga myndigheter fram till månadsskiftet januari-februari. Och Folkhälsomyndigheten bedömer också att ungefär då gör man en ny bedömning av hur läget är. Vi ska inte ha de åtgärderna längre vad vi anser vara nödvändigt. Det är väldigt viktigt. Och budskapet från er i regeringen då, det är att vaccinera er, vaccinera er, vaccinera er. Men när det gäller då en tredje påfyllnadsdos så är det fortfarande många som väntar på möjligheten att få ta en sån. När det är dags att ta den tredje dosen. Den tredje dosen kan troligen öka skyddet. När fler har fått den tredje dosen i form av sin tredje dos. Jag bokar då in den tredje vaccinationen så fort du får möjlighet. För nu behöver vaccinet komma ut från regionernas lager och in i armarna på svenska folket. Att regeringen ser tredje dosen som central för att kunna lätta upp restriktionerna igen. Det är svårt att ta miste på. Men det är fortfarande många som väntar. Enligt dagens siffra så har nu totalt 26,5% av befolkningen 18 år uppåt fått sin tredje dos. Men det varierar mellan olika delar av landet. Siffrorna per region är något äldre och därmed något lägre, men visar att de flesta för en dryg vecka sedan hade en vaccinationsgrad på 25-30%. I regionerna med våra större städer så går det dock långsammare. Vid samma tid så låg Stockholm på 16%, Skåne på 20%, Västra Götaland på 21% och Uppsala på 22%. Vissa regioner har kommit lite längre än andra. Och här finns ju en möjlighet att lära av varandra. Så ta del av de knepen som de som ligger längst fram har tagit till för att få upp vaccinationstakten. Men frågan är om det bara är regionerna som ska lära av varandra. Eller om det också är Sverige som ska lära av andra länder för att få upp farten. Det man kan säga där som jag tycker man borde titta på, det är ju just som man gör, vi fick höra här i andra länder, att man kortar av intervallet till tredje dosen. I Sverige är Folkhälsomyndighetens rekommendation att det ska passera 6 månader mellan dos 2 och 3 för alla under 65. Men i Norge och Danmark så handlar det om 4,5 månader och i exempelvis Storbritannien och Tyskland så har man dragit ner det till 3.
Folkhälsomyndigheten menar dock att signalen de får från regionerna det är att det kapacitetsmässigt redan är fullt upp. Överlag så ser vi inte att det gör ingen skillnad att ändra tidsintervallet i nuläget. Folkhälsomyndighetens bild då är att det i Sverige inte är någon idé att korta tidsintervallet som det ser ut just nu. För regionerna klarar ändå inte av att vaccinera mer. Är det även din bild att det inte skulle vara lönt att korta tidsintervallet i det här läget? Ja, jag gör ingen annan bedömning för jag har inget annat underlag för det. Men för personer över 65 så är det ju 5 månader efter andra dosen som gäller och annars är det 6 månader och det gäller att vaccinera på. Och min bild är däremot att det finns vaccin i regionerna och att man behöver vaccinera på. Precis som statsministern sa här tidigare så handlar det om att se till att vaccinet inte bara vare sig finns i landet eller i regionen utan det måste naturligtvis in i armen på svenska folket som hon uttryckte det. Jag tänker att det är faktiskt det handlar om. Och betyder det att regionerna inte får det i armarna på folk så som ni förväntar er? Jag tycker ni visade en ganska bra graf här att det ser olika ut och det visar väl att det är möjligt uppenbart att vaccinera på. En del regioner gör det snabbare. Jag hoppas att man gör sitt allra yttersta för att vaccinera på. Den tredje dosen är, precis som Antti sa i inslaget, det är väldigt centralt. Därför då ökar skyddet. För den enskilde finns det ett skydd men det minskar också risken för att man sprider smitta vidare. Men om det där då är så centralt, vilken förklaring ser du till att vissa regioner inte då klarar av att hänga med i samma tempo som andra gör? Jag tänker att varje region egentligen svarar bäst på hur, liksom vad som är skälet. Men en del var snabba med att avveckla den infrastruktur som man hade för att vaccinera. Man hade kanske plockat in pensionerad personal som man inte har lyckats återanställa. Det kan nog bero på olika saker. Men nu gäller att både vaccinera dos 1 och 2 för barn och unga och för de som ännu inte har tagit den. Och dos 3. Och jag vill bara säga att det står 25-30% här i er grafik. Men det är klart att bland de som är 80 år äldre, 70, 65, då är det ju betydligt högre andel. Då tror jag det ligger på 75%. Så att där går det ju ändå undan. Och det är de viktigaste grupperna att skydda. Sen ska man gå neråt förstås i åldersgrupp så att vi också minskar trycket på vården och minskar sårbarheten. Men i december nu då, så har ju då Sverige då både haft problem med testningen och också då så är det inte så många vaccinerade som man skulle kunna önska eller som ni önskar helt enkelt. Hur skulle du säga att Sverige har blivit överraskade av den här utvecklingen under december? Problemet med testning, det testas ju över 300 000 på en vecka. Det är väldigt mycket, så jag vet inte om jag skulle beskriva det som problem med testning. Ja, men det var svårt att få en fullödig bild av hur det ser ut. Och till exempel Norge så verkar man inte ha haft de här problemen som vi har haft i Sverige. Men har det kommit som en överraskning för Sverige, den här utvecklingen? Det är ingen överraskning, men Sverige har haft också en mycket lägre smittspridning än vad man haft. Både i Norge och Danmark så ligger väsentligt högre. Så när smittspridningen ökar så ökar också trycket på testningen. Och då har ju den ändå skalats upp, vill jag säga. Så att man förstår att över 300 000 har testats i veckan. Det är en väldigt hög kapacitet. Och då är det ju covid-19, men det är också mycket luftvägsvirus och sjukdomar som gör att det finns ett väldigt stort tryck på testningen. Och att gå från en dag till en annan och liksom mångdubbla sin testkapacitet. Nu är den hög. Det finns också vaccin och vi vidtar åtgärder. Men jag tycker inte det är relevant att säga att vi skulle ha vidtagit många åtgärder tidigare när vi inte hade den utvecklingen i Sverige. Vi måste utgå från svenska förhållanden och inte från norska eller belgiska. Om man skulle vilja vaccinera fler så har man i Norge till exempel. Nu har man då börjat använda värnpliktiga för att vaccinera. Skulle du kunna tänka dig sådana initiativ i Sverige för att snabbare få ut den här tredje dosen och även första och andra dosen? Det finns inga regioner som har en sån förfrågan och jag tror att både du och jag vill bli vaccinerade av personal som är kunnig i både hur man stoppar en sprut i armen men också kan ta hand om komplikationer. Så att det är ju utbildad personal som ska göra det, det tycker jag är viktigt. Så inga initiativ som i Norge där man då går utanför boxen? Initiativ utanför boxen, men jag tror att det är viktigt att det är utbildad personal som gör det. Vi har tittat på den frågan förut och vi har inte fått någon sån förfrågan från regionen om att det är det man skulle behöva hjälp med. Tack så mycket Lena Hallengren för att du kom hit ikväll. Tack. Cecilia. Så gäller det flygbolaget SAS som har ställt in flera flygresor på grund av sjukskrivningar bland personalen. Idag så ställdes ett 20-tal avgångar in för hela flygbolaget och då gäller det alltså flygter från Sverige, Norge och Danmark. Det kommande dygnet så har resor från Arlanda till Oslo, Barcelona, Gran Canaria och Frankfurt ställts in. Och enligt SAS presschef så kan fler avgångar drabbas. I första hand så bokas passagerarna om, annars så görs en återbetalning.
Och mer om vaccinering nu, för Folkhälsomyndigheten öppnar för att vissa barn från 5 års ålder bör vaccineras mot covid-19. Det handlar om barn som tillhör särskilda riskgrupper. Att vaccinera alla barn från 5 års ålder, som man gör i många andra länder, det är inte aktuellt just nu. Även i fortsättningen kommer en 12-årsgräns att gälla för covid-vaccinering av barn. De som berörs av den nu sänkta åldersgränsen till 5 år är bara en mindre grupp som är särskilt känsliga för övre luftvägsinfektioner. Det kan till exempel röra sig om barn med Down syndrom eller med kronisk lungsjukdom, cystisk fibros eller annat. De många barn som lider av till exempel barnastma berörs alltså inte. Vad det gäller övriga barn så behöver vi ett mer omfattande underlag för att kunna ta ställning till just risk-nytta-balansen. För det är fortfarande så att är man barn, och det gäller ju alla barn, men särskilt ju längre ner man kommer i åldrarna, så är det en väldigt liten risk också med att genomgå infektionen. Den här kartan visar några av de länder som har infört eller är på väg att införa covid-vaccination för alla barn från 5 års ålder. Sveriges strategi är annorlunda, säger Folkhälsomyndigheten. I Sverige så utgår vi från den etiska plattform vi har, och då handlar det om att det ska vara för individens eget bästa när vi rekommenderar ett vaccin. I andra länder har man valt att vaccinera barnen för att bidra till skyddet i samhället. Thailand återinför med omedelbar verkan krav på karantän för utländska besökare. Orsaken är att det första fallet av omikron upptäckts i landet. Och resenärer kommer behöva sitta i karantän mellan 7 och 10 dagar. Tidigare lösningar där turister sluppit karantän genom att vistas i ett begränsat område kommer inte tillåtas, med undantag av turistön Phuket. Karantänskravet kommer att omprövas den 4 januari. จบแล้วค่ะบอกว่านี่ได้ทำทัวร์สองวันนี่คือคงจบแน่นอน Och EU:s vaccinpass ska vara giltiga i 9 månader från det att grundvaccineringen har gjorts, det här beslutade EU-kommissionen idag. Därefter så kommer en påfyllnadsdos krävas för att få behålla vaccinpasset. Medlemsländerna får därmed varken förlänga eller förkorta giltighetstiden. Ryssland trappade idag upp retoriken gentemot NATO. I ett tal så varnade president Putin för så kallade militärtekniska åtgärder som reaktion mot ett påstått hot från väst. Samtidigt så har Frankrikes och Tysklands ledare idag pratat med Putin, medan representanter för USA och NATO säger sig vara öppna för samtal. Och så här formulerade sig Putin. Разумеется, как уже отмечал, в случае продолжения явно агрессивной линии западных коллег, мы будем предпринимать адекватные ответные военно-технические меры. На недружественные шаги жестко реагировать. И хочу подчеркнуть, имеем на это полное право. Имеем полное право на действия, призванные обеспечить безопасность и суверенитет России. Det blir mer i plånboken för de flesta pensionärer nästa år. Ja, det handlar om en genomsnittlig ökning på mellan 360 och 840 kronor efter skatt i månaden. Men det finns skillnader mellan olika grupper. Den största ökningen har ju de fått som har en stor del inkomstgrundad pension. Och det har ju att göra med att inkomst- och tilläggspensionen har höjts mer än garantipensionen. Ja, det senaste årets ökade löner och stigande priser gör alltså att både inkomst- och tilläggspensionerna samt garanti- och tjänstepensionerna höjs mer i år än vad de gjorde förra året. Detta enligt Pensionsmyndighetens övergripande beräkningar, som omfattar drygt 80% av Sveriges pensionärer. Men även de pensionärer som har en stor del premiepension har det också gått väldigt bra för. Och det har att göra med att premiepensionerna har utvecklats väldigt bra under året som har gått. Vid årsskiftet träder även flera regeländringar i kraft som påverkar många pensioner. Bland annat en skattelättnad i form av förstärkt grundavdrag för de som är 66 år och äldre. Men även höjt tak på bostadskostnaden i bostadstillägget från 7 000 till 7 500 kronor, och höjt tilläggsbelopp från 340 till 540 kronor, som sedan höjs till 740 kronor i augusti nästa år. Det här tror Shoka Årman, sparekonom på SPP, kan underlätta för många pensionärer. Det finns många olika tillägg här som faktiskt kommer att gynna de som använder sig av bostadstilläggen bland annat och har garantipension.
Nu ska vi vidare till Kina där ledaren Xi Jinping och kommunistpartiet lanserat flera nya reformer under rubriken gemensamt välstånd. Tanken är bland annat att pressen på unga barnfamiljer ska lätta. Kina hotas nämligen av en kraftigt minskad befolkningstillväxt och den ekonomiska utvecklingen riskerar att bromsa in. Och vad är det då som kommunistpartiet vill göra? Jo, familjer som skaffar fler än ett barn, de ska få ekonomiskt stöd. Och det ska bli hårdare krav på företag när det gäller arbetsmiljö och dessutom arbetstider. Man vill också införa ett förbud mot privatundervisning och så en reglering av hur mycket läxor barn ska få. Och vi har träffat en familj i Peking. Hello. Hey. Welcome to my yard and we can't board the land from the countryside. It's not a lot. Vi träffar Jing Weizi och maken Pang Pang och den 14-åriga sonen Ivan som bor i Changping i Pekings utkant. En ganska vanlig kinesisk familj. Det blev bara ett barn, för som var lagen när Ivan var liten. Men jag hade gärna skaffat flera barn, säger Jing Weizi. Would you like to have more children than one? I would like, but when we heard this policy, it's too late for us. I think, you know, for the, you know, the age, or, and also we talked to our son. Do you think you would like to have a brother or sister, 12 years younger than you? He said, no, absolutely no. I think we three living together, we are happy family enough. Nu hoppas den kinesiska regeringen att ensambarn som Ivan ska få syskon i framtiden. Nya färska siffror visar att det inte fötts så få barn i Kina sedan 1978. En trend som om den fortsätter skulle kunna leda till att landets befolkning i värsta fall i princip är halverad år 2100. Very good for dinner. Zhang Weizi och Pang Pang tillhör den grupp i samhället som man oroar sig för. Det tror den svenska Kina-analytiken Frida Haapaniemi som närstuderat reformerna i Xi Jinpings förslag till gemensam välfärd. Man ser att Kinas ekonomiska utveckling håller på att stanna till den här rasande farten i ekonomisk utveckling som man har haft under lång tid. Att där är vi inte längre. Och nu behöver man, och det är det vad som har legitimerat partiets styre under väldigt lång tid. Och nu behöver man flytta den här legitimiteten till något annat. Det vill säga den unga medelklassen som vuxit upp under de år ekonomin bara vuxit. Men som själva inte kommer att ha råd att skaffa bostad i storstäderna och som måste lägga stora delar av sin inkomst på barnens utbildning. I know some of my friends have second children. Not one of them say, wow, just a baby, very easy. No, no one said that. Everyone just have pressure. Tanken är förstås att det ska bli enklare att skaffa flera barn och att pressen på unga familjer ska minska. Det handlar om en rad reformer inom vitt skilda områden. Allt ifrån reglering av hur mycket läxor barnen ska ha till extra ekonomiskt stöd för de som skaffar flera barn. Till krav på företagen och minska arbetsbördan för de anställda. Det finns ju väldigt stora klyftor idag i Kina. Så när den ekonomiska ut, så länge alla får det bättre, även om det är ojämnt, så är det, då har det varit ganska okej. Men när det här börjar stanna av och vissa har det extremt bra, när vanligt folk slutar få det bättre, då kommer det här börja sticka ögonen riktigt illa. Det gör det ju redan lite grann, men det är definitivt någonting som kan skapa missnöje och då instabilitet i samhället. Jag är väldigt nöjd med 这个家庭就是现在这个状态啊，就是也没有太多的奢求吧。就是我觉得在中国，这种阶层看上去不明显，但其实也是有的，也是显现出来的。
Och nu så är Ulrika Bergsten med oss direkt från Peking. Ulrika, det här är ju ett enormt omfattande paket som inte bara handlar om villkoren för barnfamiljer. Hur skulle du beskriva alla de här reformerna? Ja, det kan te sig ganska disparat, helt olika reformer, men som egentligen går ut på att man ska omfördela pengar, omfördela välståndet. Men det handlar också om en propagandapush. Man vill stärka kommunistpartiets grepp, man vill lära ut marxism, man vill tillbaka till rötterna lite grann. Och vad är det som gör att partiet känner att man måste göra den här pushen som du pratar om? Ja, ekonomin går ju inte alls lika starkt längre i Kina. Vi har ju haft 40 år av en tillväxt som har varit närmast furiös, där varje generation har ständigt fått det bättre än sina föräldrar. Och så ser det inte längre ut. Unga människor i Kina idag, de kommer kanske inte kunna köpa en lägenhet i stan, och de kommer kanske inte få ett toppjobb trots att de har kämpat sig till en utbildning. Och då behöver man hitta ett sätt att ändå på något vis binda dem till att tro på staten. För tilltron till kommunistpartiet som styr Kina har ju vilat på att man har haft en ständig ekonomisk utveckling. Man har köpt att det har varit en auktoritär regim. Och det handlar också om att man har en demografisk kris som väntar runt hörnet. Kvinnor i Kina idag föder ett barn trots att man har avskaffat flerbarnspolitiken, och man skulle behöva föda minst två barn. Och det här ser man inte hända. Man har en åldrande befolkning, man kommer att löpa brist på arbetskraft, och om utvecklingen står sig så kommer Kinas befolkning minska rejält bara inom de närmsta 100 åren. Och vad får det för konsekvenser? Det får konsekvenserna att tillväxten kommer att stanna av ännu mer, och att man misstänker att kanske fler och fler blir arbetslösa. Och de här enorma skillnaderna man kan se i Kina idag med fattiga människor och enormt rika människor kommer att skapa en oro, en missesämja. Och oro, det är någonting man vill motverka i kommunistpartiet. Bland reformerna så finns det ju en del som verkligen sticker ut. Jag tänker till exempel på reglerna kring musikbranschen. Artisterna ska inte få marknadsföra en dekadent livsstil. Vi har också hört här i Sverige om att man vill reglera spelbranschen. Barn ska inte få spela så mycket. Vad säger kineser som du pratar med om de här olika förslagen? Alltså, som vanligt är det alltid lite svårt att få klarhet i vad de egentligen tycker. De kommer gärna med den här vanliga, lite artiga, ja, vi har tilltro till regeringarna och de vill vårt bästa. Men om man skrapar lite på ytan så kan det nog komma fram uppgifter om att ganska många tycker att kommunistpartiet inte ska hålla på att lägga sig i vad vi gör hemma hos familjen. Om vi vill låta våra barn spela 5 timmar dataspel om dagen så är det vårt problem. Man tycker att de reformerna är lite löjliga. Men det här är ett brett reformpaket, och man kanske kan se det som ett valår för Xi Jinping, för han ska ju sannolikt väljas om till en tredje mandatperiod inom ett år. Ja, så kommer det ju bli. Det är inga fria val där. Tack så mycket, Ulrika Bergsten, för att du var med oss. Då så ska det handla om ensamhet. Ungefär 300 000 personer i Sverige beräknades redan före pandemin leva socialt isolerade i Sverige. Och pandemin har ytterligare försvårat situationen för många. Och nu så visar SVTs kartläggning att allt fler människor som dör kan ligga döda i sina hem i flera månader utan att någon larmat om att de har gått bort. Och vi har följt med 2 personer som jobbar med att hämta personer som avlidit i ensamhet. Det är tidig kväll i södra Stockholm. För Östen och Birgitta har arbetspasset precis börjat. De kör avlidna personer åt bland annat polismyndigheten och kör kropparna till exempel obduktion. Vårt uppdrag nu är att åka till Gotlandsbåten i Nynäshamn. Och där ska vi då göra en överlastning ifrån en kylvagn som kommer. En av de tuffaste arbetsuppgifterna de ställs inför är att ta hand om personer som legat döda länge. Lukten, den här sötsura lukten man stöter på, den tror jag aldrig man kan vänja sig vid riktigt. Tidigare har SVT rapporterat om en man som hittades död i sin egen lägenhet, där han legat i över 2 år utan att någon reagerat.
Ja, ibland tycker jag nog att det är lite konstigt, för att det kan vara driver av post och reklam som ligger innanför dörrarna som vi måste flytta undan för att överhuvudtaget slippa kliva över allting. Det är så här de ger oss klartecken här. Idag är deras uppgift lite mindre besvärlig. Där står våran kylvagn och den kommer vi nu, jag kommer att skicka ut Birgitta sen för att knacka på bilen när vi har kommit tillräckligt nära, för de fortsätter ju att köra här va. Vid Gotlandsfärjan lastas den första kroppen för det här arbetspasset. En person som ska köras till Stockholm för obduktion. Nu har vi varit på Gotland, Birgitta. Ja. Det får inte bli någon banare. I sitt arbete möter de en sida av ensamheten i Sverige som få ser. Och det går inte lång tid mellan dödsfallen där den döde legat länge innan den blev upptäckt. Ja, 2-3 fall i veckan är ju inte ovanligt. Vi kan till och med få 3 fall samma dag. SVTs kartläggning av uppgifter från Rättsmedicinalverket visar att minst 400 personer har legat döda i sina bostäder i minst en månad under perioden 2018-2020. Över 10 personer har legat döda i mer än ett år innan de hittades. Det här är ju samhällets mörka sida, och det, är det någon som ser den så är det väl polisen och vi i huvudsak. Så det är klart man blir berörd, det går ju aldrig komma ifrån. Det är ju hemskt egentligen. Vi har sökt politiker och tjänstemän i Stockholm för en kommentar, men ingen av dem som vi har pratat med har velat ställa upp på en intervju om personerna som blir liggande döda länge i sina bostäder. Precis det de står och pratar om, alla skjutningar vi har ständigt och samordna myndigheter och så. Det gäller väl samma sak för de här stackars ensamma människorna. Väl åter i Stockholm så lämnas kroppen för obduktion. Snart är Östen och Birgittas första, men långt ifrån sista, uppdrag för den här natten avklarat. Har du lappen med eller? Blanketten? Nu ska vi till Katrineholm. Via Eskilstuna var det väl? Ikväll? Ja, det blir vi nu från nattkröken. Och med sig på sin resa ut i natten så har de tankarna om den ensamhet som de ser ute i samhället. Jag vet inte hur man ska komma till rätta med det, men man har ju ändå förhoppning om att det ska minska. Så är det ju. Då så ska vi fortsätta med ett helt annat ämne. Det gäller den så kallade isproppen i Lainioälven som fortsätter att ställa till det för byborna i Kangos. Idag så gjorde kommunen flygningar för att kolla isläget ovanför byn. Man såg då att flera kilometer av älven är bottenfryst. Upp till 4 meter höga vallar av iskross har bildats. Och så ska vi fortsätta med kortbane-VM som idag avslutades i Abu Dhabi. Och det blev fler guldmedaljer. Sjöström har antagit före Kromovidio på väg här mot mål och ett VM-guld. Ja! Sara Sjöström, mästerskapsrekord. Hon är världsmästare igen, 23.08. Och fler blågula framgångar. Här 4x100 meter medley. Sara Sjöström hade lagt grunden för en klar svensk ledning inför avslutningen där Michelle Coleman tog över. Sverige vinner överlägset igen på 3.46.20. Ja, det blev 7 medaljer på det här mästerskapet för mig. Och, ja, det trodde man inte för några månader sedan. I lagkappen på 4x50 meter fritt ställde Sverige upp med Sjöström, Coleman, Sara Junevik och Louise Hansson. Kan Louise Hansson svara på slutet? Tjejerna väntar med spänning här nu för målgången och kommer stark på slutet. Men det är Sverige tvåa. Och Louise Hansson hade ett späckat schema. Kort senare på 100 meter fjäril gick hon för en ny medalj. Det kommer nog väl bli ett medalj, men det blir inget guld. Det blir Ragnhild som vinner, men Hansson är tvåa. Totalt 12 medaljer på kortbane-VM. Samtliga från de svenska damerna. Aldrig förr har Sverige tagit så många medaljer i ett kortbane-VM. Mm. Vi ska fortsätta med kulturnyheter och det blir mer om restriktioner.